Då har vi kommit fram till den delen av det svenska statsskicket som handlar om myndigheterna. Och vi tittar på första kapitlet, 8 paragrafen, regeringsformen här framför oss. För rättsskipning finns domstolar och för den offentliga förvaltningen finns statliga och kommunala förvaltningsmyndigheter. Då ska jag i den här delen av lektionen prata om regeringen ska jag inte prata om, för det är en myndighet vi redan har jobbat med sedan tidigare, utan vi ska titta på domstolarna och förvaltningsmyndigheterna. Och jag gör det i lite separata delar här. Kanske blir det en och samma filmfil dock. Annars blir det lite plottigt. Men vi börjar med domstolarna. Domstolarna, den dömande makten. Ja, i Sverige så har vi ju en tydlig skillnad här mellan den verkställande och den dömande makten. Och nu är vi då framme vid den så kallade dömande makten. Och vi kommer se att den dömande makten ska vara helt frikopplad ifrån de politiska besluten och politisk styrning. I alla fall direkt styrning. Det vill säga att vi har en tydlig uppdelning mellan den lagstiftande makten, den verkställande makten och den dömande makten. Domstolarna är då enligt 12.2, precis som alla andra myndigheter, fria från styrning av riksdag och regering. Också från kommun och så, såklart. Vi har ju pratat om 12.2 innan när vi pratade ministerstyre. Alltså att regeringen inte får lägga sig i enskilda myndighetsärenden. Och det gäller ju såklart också domstolsärenden, kanske ännu viktigare domstolsärenden. Man hör ofta ministrar som får frågor av ministrar eller politiker överhuvudtaget som får frågor från journalister och sådär om kanske ett pågående rättsfall eller den här domen, vad tycker de om den, fick den personen för lindrigt straff och så vidare. De är väldigt noga med att aldrig uttala sig i enskilda sådana ärenden utan ska bidra med ramen. Kanske, ja, vi får väl se över om vi behöver förändra lagen men inte ge sig in i det enskilda ärendet. Däremot så styrs ju domstolarna indirekt utav, och på ett väldigt generellt plan, av riksdag till exempel genom att riksdagen stiftar lagarna. Och det är klart att det är ju en styrning för att domstolen ska ju tillämpa våra rättsregler, till exempel lagen, när de dömer. Så på så sätt så blir det en viss styrning. Och av regeringen genom förordningar och förvaltningsmyndigheterna som jag ska prata om alldeles strax här, deras myndighetsföreskrifter eller myndighetsregler. Så det är ju en indirekt och generell styrning genom att de här olika organen sätter ramen. Men sen är det upp till domstol att döma inom ramen. Och i det enskilda ärendet som domstol håller på att processa så ska då varken riksdag, regering eller kommuner lägga sig i det enskilda ärendet. Vi fortsätter om domstolarna här. Domstolen styrs ju då indirekt utav de andra delarna vi har tittat på här, som jag nyss sa. Men man kan också säga att domstol på något sätt är med och utvecklar rättsreglerna. En rättsregel utav våra rättsregler är ju just rättspraxis. Och framförallt med fokus på de delar av rättspraxis, det vill säga tidigare domar, som kommer ifrån högsta instans. Då talar vi om prejudikat. Högsta domstolens domar till exempel, om det är av de allmänna domstolarna, så blir ju deras domar prejudicerande. Och ska alltså tillämpas av domstol i framtida ärenden när man dömer i ett liknande ärende. Behöver man inte döma på samma sätt, men man ska i alla fall ta med prejudikatet i beaktning. Så på så sätt är ju prejudikat i synnerhet, men hela rättspraxis, alla domar, är ju någon form av rättsregel som är väldigt viktig i juridiken. Framförallt för att förstå hur en lag ska tillämpas i praktiken och vad skillnader går mellan olika saker. Vad gränsen går mellan
misshandel av normalgrad och grov misshandel till exempel. Där behöver vi ta hjälp av både lagen för att läsa hur lagen är formulerad, men sen också hur tillämpas den i praktiken av domstolarna. Och där är ju rättspraxis då den ledande rättsregeln vi får använda oss av. De här prejudicerande domarna, de kan också bidra med någon form av styrning av politiken. Eftersom domstolarna då tolkar politikernas beslut, riksdagens lagar och regeringens förordningar till exempel. Så om domstol då kommer fram till att i det yttersta exemplet, den här lagen kan inte användas, då blir det ett väldigt tydligt styrning av politiken. Att nej, men så här kan vi inte göra, för att då kan vi inte tillämpa lagen. Vi har haft en lag som en aktuell lag nu 2018 när jag spelar in det här, som har varit väldigt på tapeten, som kallas gymnasielagen, som handlar om att vissa människor som har kommit till Sverige som flyktingar ska få stanna under tiden de läser klart sin gymnasieutbildning, trots att de annars skulle ha utvisats. Den lagen underkändes först utav domstol. Och då sa man att nej, det här kan inte vi tillämpa. Nu har det här prövats i högre instanser, så har de kommit fram till igår tror jag, att jo, man kan visst tillämpa den här lagen. Men inom en tillämpning av en lag så styr ju också domstolarna genom att de tolkar. Alltså till exempel, hur hårda straff ska vi utdöma? Ja, men om vi har en straffskala som politikerna har satt, mord till exempel, fängelse, viss tid 10 år till 18 år, eller livstid om omständigheterna är försvårande. Det är domstol som sedan bedömer där inom vad man ska lägga sig. Och då kan det bli så liksom att domstolarna är med och liksom utformar på något sätt de andra rättsreglerna också, i alla fall tillämpningen av de andra rättsreglerna. Och då kan man prata om en juridifiering av politiken. Och det här är av tradition inte så vanligt i Sverige, men kanske på viss framväxt. Vissa menar i alla fall att Högsta domstolen har tagit ett allt större ansvar för att tolka och bidra med den här juridifieringen. I andra länder är det här mycket tydligare, som i USA till exempel är det här väldigt tydligt. Precis, det sa jag de sista sakerna där. Mm. Det var domstolarna. Man kan ju säga hur mycket som helst mer om domstolarna, men jag har valt ut lite grann och det var det. Förvaltningsmyndigheter, de som styrs i huvudsak då av regering eller kommuner, men det finns också myndigheter som lyder under riksdagen. Det är då, om vi tar de som lyder under regeringen, det är regeringens förlängda arm ut i verkligheten, om man säger så, som ska hjälpa regeringen att förverkliga den politiken som är beslutad av regering och riksdag. Och när det kommer till kommunerna så är det våra kommunala förvaltningsmyndigheter som ska tillämpa kommunala föreskrifter. I kommunerna har man socialtjänster till exempel, som en sån här kommunal myndighet, medan man på riksplanet har Skolverket, Trafikverket och så vidare. Och förvaltning, jag kanske ska säga någonting om själva begreppet för förvaltning. Alltså förvaltning är ju att man på något sätt sköter om en viss angelägenhet. En fastighetsförvaltare sköter en fastighet. En förvaltningsmyndighet sköter om en viss angelägenhet. Så CSN till exempel, de sköter om utbetalning av studiestöd och så vidare. Eller en socialtjänst sköter om förvaltningen av kommunens sociala arbete, omhändertagande av barn och så vidare. Så därav begreppet förvaltning. Varken regeringen som helhet eller enskilda ministrar eller någon annan, som jag sagt innan, riksdagsledamot eller kommunpolitiker, får lägga sig i enskilda myndighetsärenden. Det har vi pratat om innan, framgår 12.2, så kallat förbud mot ministerstyre. Det hade jag också upp alldeles nyss när vi pratade om domstolarna. Om vi då kopplar på min sån här rättsregelpyramid, så ser vi att den del av normgivningsmakten som tillhör
förvaltningsmyndigheterna, det är att de kan utfärda så kallade myndighetsregler eller myndighetsföreskrifter som blir en tolkning av allt det som är ovanför. Det vill säga att vi har en grundlag som styr vissa grundförutsättningar, vi har lag som reglerar mer detaljer, vi har förordningar som tolkar lagen framförallt och bidrar med en tolkningsföreskrift. Den skickas ut till myndigheterna, myndigheterna får i uppdrag att göra praktik av det här och då så skriver de sina egna regler eller föreskrifter. Och det blir förvaltningsmyndigheternas del i normgivningsmakten. Normgivningsmakten har vi nu pratat om på riksdagsnivå. Det är de här på regeringsnivå. Det är det här. Och myndigheterna, då är vi här. Det var myndigheterna. Ja, det går ju att säga tusentals olika saker. Jag hade lite lagrum här såklart också. Åttonde kapitel 10:11 paragrafen i regeringsformen kan vi titta på vad gäller det här med myndigheternas del i normgivningsmakten.